Nu jävlar. Ah. Fan vad ont det gjorde. Hallå allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Jasp Gamer. Yeah! Så jävla exalterat. Idag ska vi köra en del av en serie, fast den första delen av serien. Ja, det vet ni, har redan sett titeln. Vi ska köra Äventyrarna 3 idag. Den här blev framröstad på Patreon. För er som inte visste om det så har vi en Patreon. Och där har vi bland annat en nivå på, tror det är 50 kronor. Där man kan vara med och rösta om vilka spel vi ska prioritera i redigering. Det kan naturligtvis hända att det tar fortfarande en liten tid som vi ofta planerar ganska mycket i förväg. Så det kan fortfarande dröja, men spelet prioriteras och mer än vad allt annat gör, och därför kommer den ut mycket snarare än vad den skulle ha gjort i vanliga fall, om det märker någon sens. Den här blev i alla fall framröstad av, ja, utav tre spel som föreslogs i omröstningen, och den här vann. Så idag ska vi köra den här, som vi råkar ha tre kopior av, för att en fick vi till skänks och en köpte jag tydligen en gång för länge sedan och glömde bort att jag hade den, så jag stötte på den här och råkade köpa den också. Så ja, skulle någonting krångla med just det här kopian som vi har stoppat in nu, så har vi ju lite backups. Så det... Djupt in i regnskogen har äventyrarna stött på ett mysterium. Djungens djur försvinner, och nu har den berömde vetenskapsmannen professor Pythagoras också försvunnit. Pythagoras som i Pythagoras sats. Det ryktes att ett urgammalt monster har återvänt och att det är det som ligger bakom alltihopa. Vad är det egentligen som händer? Det är precis vad äventyrarna tänker ta reda på. Följ med Fanny Wildberg och hennes gäng på ett spännande expedition i den mystiska, numeriska regnskogen. Det kommer vara matt i det här. Fan också. Förhoppningsvis kommer det här spelet vara bättre än femman. I alla fall. Med tanke på att det är den första delen i trilogin. För de gjorde ju bara trean, fyran och femman av med just de här kidsen. Vilket fyran, som jag nämnt i tidigare videos, körde som barn och tyckte det var kul och tycker fortfarande ganska kul. Det var underhållande, medan femman sög anus. Men idag ska vi köra trean. Let's roll. Djupt inne i den numeriska regnskogen. Åh, jösses vad fint animerat det här var. Laggar inte alls. Professor Pythagoras! Matra tog ett nytt djur i natt. Alla är livrädda! Turbo, myten om Matra är ingenting annat än gammal numerisk vidskepelse. Det finns en enkel förklaring till allt vad som händer här, och jag tror att jag vet vad det är. Känner igen rösten. Imorgon ska du och jag ge oss iväg för att hitta de två nycklarna till den glömda staden. Matra! Professor Pythagoras! Se upp! Kalla på äventyrarna! Vad fan var det där? Kolla på äventyrarna! Det var inte mycket som hände, men det var... Det hände väldigt fort det som hände. Han som gjorde rösten till professor Pythagoras, det är fan han som gör rösten till Oscar i Räddningspatrullen. Skriv in dig, men bara om du är helt säker på att du vill anta utmaningen. Nej, jag tror inte jag vill det. Jag känner mig fruktansvärt osäker. Ja, vi ska skriva in oss. Durs. Åh, nu får du bestämma hur svåra uppgifterna i programmet ska vara. Välj en svårighetsgrad för varje ämne. Nivå 1 är lättast och geni är svårast. Vad är det här? När du är klar, klickar du på pilen. Jag har aldrig behövt välja nivå i de andra spelen. Vi tar geni. Det måste ju bli en utmaning. Jar, när kommer vi till platsen där farbror Harald kidnappades? Vi är snart där, Fanny. Men ärligt talat, jag förstår inte vad ni barn kan göra åt saken. Vad fan var det? Jävla creep. Är det sant att professor Pythagoras blev bortrövad av ett monster? Ja. Är det någon som vill ha jordnötter? Det är vad folk säger. Det finns tydligen en gammal myt om ett monster och en glömd stad. Myt? Glömd stad? Monster? Jordnötter?
Oscar! Ja, just det. Jag kommer ihåg att jag har läst om en glömd stad här i närheten. Det stämmer, Emily. Folk säger att det fanns en stad som hette Numeria i den här regnskogen för mer än 1000 Numeria. År sedan. De visa numererna var fantastiska uppfinnare. De byggde en otrolig stad som de fortfarande kunde ha bott i. Om det inte hade varit för Matra. En mörk natt dök det fruktansvärda monstret Matra upp från ingenstans. Numeria, Matra. Numeria skräck för detta hemska odjur som varje natt anföll djuren i skogen. Till slut fångade numererna Matra och låste in honom i en fängelsehåla i underjorden. Men de var rädda att Matra skulle fly och börja terrorisera dem igen. Så de lämnade sin älskade stad och kom aldrig tillbaka igen. De låste stadsporten med en gyllene nyckel och delade den i två delar. Sen gömde de delarna i två hörn av regnskogen. På det sättet hoppades de att bara de allra klokaste och mest värdiga skulle kunna komma in i staden. Numererna bor fortfarande i trakten. Men det är ingen som vet exakt var deras ursprungliga stad ligger. Varför lämnar de staden om de var så oroliga för att den skulle komma lös? Jag är tillbaka. Och han har rövat bort Fannys farbror Harald. Jag slår vad om att Matta tog honom till den där glömda staden. Oscar har rätt. Vi måste hitta den där staden. Och hur ska det gå till? Det är ju ingen som vet var den är. Jag vet var den är. I min röv. Jag vet! Vem är du? Det är jag som är Turbo, den flygande datamaskinen. Din farbror Harald visste var man kunde hitta de två nycklarna och den glömda staden. Och innan han försvann skrev han ner platserna på en karta i ett av mina program. En nyckel i apernas rike och en i geggträsket. Hör upp allihop. Mark och Turbo och jag ger oss iväg och letar upp nycklarna. Coolt. Emily och jag hjälper till via videofonen. Okej. Om ni inte vet vad ni ska göra, kan ni använda Mark... Videofonen, vad fan? Be om hjälp. Och vi kan samla saker i min ryggsäck. Det här kan vara farligt. Ja! Om ni behöver en paus eller vill titta på kartan, kan ni klicka på mig. Det kommer aldrig hända. Då ger vi oss iväg. Vi måste hitta de där nycklarna. Var ska vi börja? Du bestämmer. Apernas rike eller geggträsket. Det där ser ut som en näsa. I'm intrigued. Vi går in i näsan. Åh, mina stackars kretskort! Det är beckmörkt här inne! Turbo, sluta klaga så... Hallå! Vad är det här för klibbig sörja? Oj. Det är gegga, Fanny. Gegga. Se upp vad du... Det säger inte vad det är. Är det alger? Är det... fladdermusbajs, liksom. Vadå gegga? Gegga är inget oroande. Wow! Oj då! Kolla, grabbar! Två jättekryp! Och ett litet kryp. Jag är inget kryp! Välkommen till Trask Palace, små kryp. Det här är ingången till det träsket. Vilka är ni? Det är vi som är träskpolarna, små kryp. Vi bor här i träsket. Åh, gegga. Jag saknar min färska gegga. Varför bryter de på? Men sluta drömma, polaren. Här har inte funnits någon färska. Vi kommer från de förenta staterna, eller vad? Gifta till att träsket. Matra, det var han som kidnappade min farbror. Det är honom vi försöker stoppa. Han finns i den gamla numeriska staden. Ni måste ha två nycklar för att komma in. Åh, fan. Var kan vi hitta dem? Finns det inte en på andra sidan träsket? Just det, längst uppe på toppen av geggfallen. Geggfallen? Ni vet väl vad ni behöver för att komma till toppen av fallen? Baggar! Just det, säkert med geggbaggar. Det är det bästa. Baggar, okej, okay, jag hörde inte vad de sa. Ni kan välja vilket håll ni vill gå. Och var försiktiga, små kryp. Vi är inga kryp. Men vi ska hitta några. Kom så går vi leta efter baggar, Fanny. Vad är de där? Träskmonster, alltså de är fan sjuka. Nej, vi går härifrån. De är fan mutanter. Otäckt. Ja, här har vi baggar.
och jättestora spindlar. Moms, smaskiga kryp. Ser goda ut. Är goda. Åh, hejsan, raringar. Titta på de två baggarna på min systers stubbe. Hennes baggar har mönster som passar ihop på ett speciellt sätt. Ge mig en bagge från nätet så att mina baggar passar ihop på samma sätt. Lägg den baggen på min trädstubbe. Om ni hjälper min syster får ni en baggsäck att ta med er på era resor. Såvida inte ni vill bli min middag, förstås. Okej, antalet ska matcha, antar jag då. Det som hon har på sin stubbe. Eller jag fattar fan inte det här. Så här går det när man tar geni. Den bildar en sån. Ah, fuck it, vi tar en sån här och ser vad som händer. Det där går inte. Försök igen. Okej. Du kanske ska ringa till Oscar och Emily och be om hjälp. Nej, vi ska inte ringa Oscar och Emily, de suger. Det är inte antalet utav de här som gäller. Eller 1, 2, 3. Nej, då skulle det ha funkat. Nej, det är själva storleken, eller själva massan måste vara samma som där. Vad händer om vi tar en trekant till då? Det där går inte. Nej, då ska det vara en sån här. De åt ju upp dem! Utsökt gott. Här får ni en baggsäck som tack för hjälpen. Okej. Okay. Den kanske kan behövas när ni kommer till geggfallen. Tack. Toppen, en baggsäck. Kom, vi måste vidare. Fan, vad äckligt. Vad är det här? Vad är det som har hänt här? Jag är en snäll flicka. Det är jag verkligen. Oh, kära någon. Men den där elaka mattra kom hit och förstörde allt. Den uslingen, han vräkt om kullträd och hällde svart sörja i vår fina kegga. Men vad är det där borta? Lindbergs päls, gamla stan. Fanny, vad är det som pågår här? Men det är ju en etikett från en pälshandlare. Ja, erkänn att det där monstret inte har någonting med det här att göra egentligen. Här omkring för deras pälsar. Det finns inget monster. Finns inget monster. Det är bullshit. Ja, då har jag löst fallet. Hallå där! Kryp i kläder. Kan ni hjälpa mig att låsa in den här kryp? Det är inte kryp. I brunnen. Hon drack av den giftiga geggan och blev farlig. Ni får en blå baggsäck om ni hjälper mig. Se hur de två orden... Ja, baggsäck. Jag hör bajssäck hela tiden. Ni får en bajssäck. Om ni sätter i nyckeln med rätt ord i nyckelhålet så låser ni in krabbelocken. Okej, okay. Så olja, borra, guld... Guldgruva? Det där går inte! Försök igen! Nej, man bryter guld. Okej, fine. Det var nära ögat. Vi kanske kan få användning av baggarna i den här säcken vid geggfallen. Det ser ut som en magsäck, så jävla äckligt. Fy fan. Vad fan är det som händer här? Hej, skulle ni vilja vara så vänliga att ta bort den här från mig? Ta bort vad då? Det enda jag kan se är några löv med tjusiga mönster. Ja, men det är bara fyra av dem som är mina vackra löv. Det femte är en kamuflerad attacklus. Den skiljer sig från löven på ett enda litet sätt och den biter mig hela tiden. Var snälla och stoppa in attacklusen i min mun så att jag kan äta upp den. I gengäld ska jag skänka er en säck geggbaggar. Det här är så jävla konstigt. Okej, en skiljer sig. Det går inte att se. Fuck it, gissar. Nej, jag tror inte. Den var det. Ja visst, det var rätt. Åh, vilken lättnad. Och här har ni en säck baggar. Jag gillar att man kan göra så här, gissa många gånger som helst utan konsekvenser. Fan, vilket bra spel.
Ach, vad är det som pågår här? Oh, jävlar! Nej, inte dem igen. Han är verkligen en ruskig figur, den där Matra. Ni måste stoppa honom. Och anledningen är denna. Här i träskepölen har något hänt med gölen. För monstret är tillbaka och smutsar ihop gegg. Vi brukar vara så glada i gegg vi kunde vara. Nu vårt hem har blivit förgiftat. Vi vill ha färskt gegg. Gegg. Stinker som en sock från Matras skor. Gegg, vi får sätta igång. Hitta nyckeln, stoppa monstret och rensa vårt gegg. Wow. Ja. Vad är det som händer här? Han har ett helt jävla hotell med kryp på ryggen. Min vän har ont. Han ser inte ut att leva loppan precis. Han är en guldapa, förstår ni. Mal och loppor bor på hans rygg. Guldapa? Han ser fan ut som en sengångare. Men titta på beskrivningen som han har ristat in i trädet. Hitta den mal eller loppa som passar in på beskrivningen och ge den till mig. Om ni hittar det rätta krypet lovar jag att ge er en säck geggbaggar. Alltså, vill han inte bli av med alla krypen? Ja. Det är en mal som är röd. Det är ju de fyra. Okej, en mal. Det är den. Nej, någon av de tre. Det är en mal som är röd eller har ränder, men inte båda. Som är röd eller har ränder. Wait, what? Det är en mal som är röd eller har ränder, men inte båda. Ah, jag får fan en stroke. Vad fan är det för en jävla gåta? Det är en mal som är röd eller har ränder, men inte båda. Det måste ju vara den då. Det var det. Toppen bra. Tack så väldigt mycket. Jag känner mig smart, säger vi. Ska se vad det är åt det här hållet. Åh, en bro. Den här bron är sönder. Vänd om. Ett träskmonster. Det här stoppar inte mig. Fanny, akta dig. Bron. Men vad fan gör hon? Är sönder. Är hon blind? Det fattas tre brädor i den här bron. Okej, om vi kan lägga till tre brädor på slutet av bron i rätt ordning. Så kan vi komma över. Ni komma över. Vi får väl se. Ja, tänkte väl det. Jag tänkte att de ser fan likadana. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... 8, 9, 10, jo 40, 40, 52, 12, 13, 14, 66. Yes! Jag är fan smart. Vi lagade bron, nu kan vi gå över. Farväl, kvickgegga, nu går vi. Kvickgegga? Rude. Så jävla osäker är den. Det är ju tjocka stockar, kom igen. Wuss. Ja, det där var bättre. Ja, här har vi du, titta där borta. Geggfallen. Wow, vi måste klättra upp för alla de här fem väggarna för att hitta nyckeln. Ännu mer gegga. Undrar hur många baggar vi kommer behöva för att få till det här. Vi kommer ju få. Det här kommer ju vara så jävla repetitivt. Vad i Det här måste vara den första av de fem väggarna vi måste klättra upp för. Men hur ska det gå till? Dear Lord. När en geggbagge äter min giftblomma, ni er ledtråd ser. Klättra sedan upp för den hemliga trappan som er en väg till nyckeln ger. Men innan ni kan klättra upp och blomman samt en ledtråd ta, geggbaggar från en lila säck ni måste ha. Har du några lila baggsäckar? Vi kollar i ryggsäcken. Japp, jag ser en baggsäck som vi kan använda.
Ta ut den och lägg den på marken så att vi kan sätta igång. Det verkar som vi har en baggsäck med rätt färg. Vad gör vi nu? Flytta en bagge till giftblomman längst upp på min vägg. Längs de brickor som passar ihop med den på minst ett sätt. Se till att den har samma färg eller samma antal prickar. Börja med att placera baggen längst ner på väggen. Hjälp sedan baggen att hitta rätt väg upp för väggen genom att markera rätt brickor till vänster, till höger, ovanför eller nedanför. Okej. Ni kan flytta. Den har rätt färg. Ni har börjat bra. Tre. Tre. Blå. Tre. Blå. Ska vi se här. Blå eller tre. Det här är enda. Tre. Blå. Tre. Blå. Tre. Tre. Blå. Tre. Oh boy. Jo, men jag tror jag ser det. Jag tror jag ser det. Tre, tre, blå, blå, tre, tre, blå, blå, tre, blå och blomma. Suveränt! Baggen kom fram till giftblomman. Nom, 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 nom. Rankan är borta. Jag är fri. Okej. Okay. En ledtråd och kan klättra upp. Coolt! En ledtråd! Vi måste hitta fyra till. Kom igen! Tryck in oktagonen. Du tog mer maten. Eller hur, Fanny? Mat? Vad är det för en jävla katsi? Innan ni kan klättra upp och blomman samt en ledtråd ta geggbaggar från en grön säck ni måste... Ja, det är två blommor. Åh oh, nej! Vi har inga! Säck med rätt färg. Vi måste gå tillbaka och hitta en. Ja, då får vi göra det. Gröna måste vi ha. Spännande. Vart fan får vi ta på gröna då? Vill inte de här ha hjälp med någonting? Ja, just det. Vi har inte gått hitåt. Här borta är det säkert en grön jävel. Här får vi dem, vet du. Hej på er små kryp! Vad? Rätt plats. Jag har talat om för dem vad de... Vad är det här för någonting? Sätt alla maskarna på rätt plats så får ni en säck med geggbaggar. Blå och röd ska sitta på platser med jämna nummer. Okay. Röd mellan gul och grön. Okej. Så. Yay! Alltså, vad är hon för någonting? Hon är en stock som har växt ut och gjort typ någon form av buss på ryggen. Jag vet fan. Nu jävlar. Geggfallen! Vilken syn! Ska vi gå in? Ja, det är en jävla syn. Allt är fan grönt. Då ska vi se. Två av de här behöver ju ta sig upp. Två eller lila. Första raggan är borta. Ah, vi tar bort en till. Vi klarar det. Vi klarar. Sedan kvadraten, okej. Okay. Erkänn att jag måste komma ihåg det där. Jag kommer fan inte komma ihåg det. Ja, då ska vi ta oss upp. Kul! Kul. Grön. Trea! Trapetsweeden därpå! Vad fan är en trapetsweed? Ska vi se hur komplicerad den här ska vara. Och det är tre stycken blommor den här gången. Oh boy! Och femma! Yay! Ja. Åh helvete! Vilken press. Nu ska vi se. Slutligen triangeln. Okay. Titta! De fem ledtrådarna som vi har samlat ihop står på väggen. Ja, bra. Om vi följer dem hittar vi kanske nyckeln. Tryck in oktagonen. Det är ju den. Sedan kvadraten. Den.
trapezoiden därpå. Det måste vara den. Och så stjärnan och slutligen triangeln. Coolt. Kolla, vi fick stopp på fontänerna. Åh, nyckeln! Och lägg den i ryggsäcken. Yay, vi har klarat halva spelet! Och ja, andra halvan av det här spelet, det kommer komma i en del 2. För annars hade det här blivit en fruktansvärt lång video. Så om ni vill se andra halvan, så glöm inte gilla, dela och prenumerera. Och så kan ni även trycka på den där fina lilla klockan också. Så får ni en notifikation när vi släpper en ny video. Så tills vi syns nästa gång.